Hej och välkomna till min lilla studio jag har byggt ihop här. Min katt. Detta hacket, ja, julpynt också. Det här hacket handlar om de där. Ett helt vanligt Roland TD9. Med lite sköna pads. Dubbeltramp, sådär. Och så handlar det om den där lilla maskinen. En helt vanlig Commodore 64. Som har ett litet cartridge i sig. Jag ser om jag kan visa det på något sätt. Som heter Messiah. Och det här cartridget innehåller en MIDI-port. Som är kopplat från ett MIDI-interface och en mixer där. In till Commodore 64. På Messiah cartridge så kör jag en mjukvara som heter för tillfället Drummer, som i princip är en SID trummaskin. Det mitt hack gör då är att den tar ett vanligt sånt här MIDI-klaviatur, mappar upp egentligen de där trummorna till rätt noter på klaviaturet, så det är inte så avancerat egentligen. Jag ska bara ta och slå över den där i MIDI-läge där. Annars brummare. Så ska jag försöka visa hur hacket ser ut på skärmen. Det är egentligen bara ett C-program. Inget speciellt magiskt med det. Den registrerar sig som ALSA MIDI-enheter. Det där är trumsetet. Det där är ett styck hack som heter Note to Note, som det är C-programmet. Har även kopplat output från det rakt in i Commodore 64. Och jag har lite Parkinson här, ser jag. Det är härligt. Ska försöka visa hur det kan tänkas bli om man spelar in någonting också. Fantastiskt spelat, men ja, det blev någonting där i inspelningen i alla fall. Jag hoppas att ni tyckte att hacket var skoj.